Idag så väcks åtal mot tre före detta pastorer i den nu upplösta Knutbyförsamlingen. Det handlar om flera fall av misshandel och sexuellt utnyttjande i beroendeställning. Och en av de åtalade är Åsa Valda och mer känd som Kristi brud efter Knutbydramat som utspelades för 15 år sedan. Ja, vi säger god morgon till Phil Pöysti som är reporter på Kalla fakta och som har följt den här församlingen på nära håll. Och Rima Robert, legitimerad psykoterapeut, som också följt den sektliknande församlingen på nära håll kan vi säga. Phil, om vi börjar med dig då. Misshandel och sexuellt utnyttjande i beroendeställning. Vad är det mer som har skett i det här åtalet? Det som har skett, Åsa Valda, hon är åtalad för flera misshandel och i olika grader. Och sen pastorn som är åtalad för misshandel och sexuellt utnyttjande av person i beroendeställning. Man får tänka på att han var en av de pastorerna som höll i själavården i församlingen. Så han hade väldigt nära kontakt med både män och kvinnor. Och sen den tredje pastorn då är också misshandel där. Mm. När ska det här ha skett då? Knutbymålet var ju 2004, men det här är alltså långt efter, i närtid får man väl säga, va? Ja, det är i närtid. Och det är definitivt efter tiden, efter mordet. Mm. Men vad har Åsa Valda då, som ju blev väldigt ökänd får man väl säga, med anledning av mordet, haft för roll i församlingen efter? Alltså, ja, hennes roll förändrades efter mordet. Mm. Hon hamnade i rampljuset och blev väldigt upphöjd i församlingen. Och sen 2008 så drog hon sig undan. Slutade predika i församlingen och drog sig undan, men behöll kontrollen. Och det var då en väldigt turbulent tid började. Men Rigmor, du som också har följt den här församlingen på nära håll, hur har den här kulturen av då kontroll, bestraffningar och våld då kunnat fortgå efter allt det som uppdagades i samband med morden 2004? Det hänger ihop med att de levde liksom i en parallellvärld, det utvecklades en parallellvärld. Där det var vissa centrala begrepp, till exempel striden, en osynlig strid mellan ont och gott. Där man i församlingen verkligen tänkte sig att Åsa Valda, numera Jakobsson, då, skulle gifta sig med Jesus. Det kommer en yttersta dom, det kommer ett stort kaos, en apokalyptisk situation, en världsbrand som leder till en ny ordning. Och då kommer Åsa och Jesus att sitta och skicka några till himlen, några till djävulen i helvetet. Så man liksom, det skapades en rädsla där den här förutomstående konstiga makten verkligen upplevdes som en realitet. Och i den här slutna världen så blev liksom det vi nu med rättegången ser är brott. Det var gott. Det som vi ser som lögn och kanske förnekelse av sanningen, det var sant för dem. Så att man vände på begreppen, och det som nu är så skönt med rättegången, det är att nu kommer den här lilla fickan i demokratin att liksom fyllas ut. Men de som har varit medlemmar får se att ja, så här var det, vi var del av det här, nu är det öppet. Vi behöver inte bevara hemligheter, vi behöver inte vara rädda för de här ledarna som man har fruktat. Men man undrar ju då, när det uppdagades 2004, allt det som skedde då, så tänker man, hur har det kunnat nästan hända igen eller fortgå? Var inte det en ögonöppnare för många församlingsmedlemmar då, det som hände då 2004? Att det blev precis tvärtom. Därför att man, in i församlingen så ville man säga, ja men det var ju fel, de två som nu är dömda, där var ondskan. Och i media och så sa man ju, vi är en vanlig kristen församling. Men man var inte det. Man hade den här hemligheten med att Åsa Valda ändå var den här himmelska bruden och att det väntades en stor katastrof, och efter det så skulle hon liksom tillsammans med Jesus, som då skulle komma ner till jorden, ta över ett världsherravälde. Mm. Ja. Vet vi någonting om vad Åsa Valda har sagt om de här anklagelserna mot henne? Ja, hon har tidigare genom sin advokat skrivit att det som har hänt i församlingen, det har hänt i samförstånd, och det verkar vara hennes linje. Mm-hmm. Men hon erkänner också att den miljön de levde i var inte sund. Mm. Okej, men mer än så har man, att den inte var sund. Ja. Församlingen lades ju ner förra året då. Alltså, vad har hänt med de tidigare medlemmarna? Vet man det? Jag har kontakt med en stor del av dem, och
Det har varit liksom en omställning som är krisartad och svårast kanske för dem som var upphöjda. Därför att då får man stiga ner i verkligheten. Medan de som har varit nedtryckta har fått komma fram och befria sig för någonting. Och den här processen går olika fort för olika personer. Mm. Men det är en stor lättnad för alla att det nu blir klarlagt. Man behöver inte längre vara rädd och bevara de här hemligheterna. Utan nu får man vara del av den vanliga världen. Kontakt med vänner från förr, med familj som man tidigare var isolerad ifrån. Mm. Så det är förstås en stor lättnad då att det här åtalet växer. Verkligen. Phil, vad kan vi förvänta oss idag? Vad är det som kommer hända? Ja, det får vi se. Det vet vi inte. Vi vet bara att de här tre står åtalade och för vad. Mm. Du har ju följt den här församlingen på nära håll ända sedan 2004. Alltså, är du förvånad över att det här kommer upp nu? Nej, jag är inte förvånad att det kommer ut nu. Men ett tag så tänkte man att det här kommer aldrig komma ut, att de kommer klara sig. Därför man har hört så många historier genom åren. Och jag tänkte, men varför leder det här inte till åtal? Men nu medlemmarna har tagit till sig mod och anmält det här, så leder det faktiskt till åtal. Och det tror jag är väldigt positivt för detta medlemmarna. Halv elva är det en presskonferens idag i alla fall där man ska berätta mer om åtalet. Och dessutom lite senare i sändningen så kommer Leif GW hit också. Ja, då kommer han också att kommentera dagens åtal. Vi tackar er två så mycket för att ni kom hit och talade om detta. Och följ utvecklingen på TV4 Play. Ja.